God eftermiddag och välkomna till den, ja vad kan det vara? Jag vet knappt, femte föreläsningen i den här kursen va? Vi har tagit oss över kan man väl säga den här största pucklen nu. Man kan nästan säga det ni sitter med nu, det är mycket HTML-manipulation med domen och händelser. Och vissa har också börjat lite på Ajax-bitarna. Det blir inte mycket värre än så här, utan det här är liksom det vi kommer att fokusera på i kursen. Idag kommer jag att introducera lite begrepp som vi kan ha med oss. Introducera vad SPA-applikationer är. Det är faktiskt det ni sitter och jobbar med nu om ni jobbar med examinationsuppgift 2. Vi kommer att titta på något som heter offline applikationer eller hur vi kan få offline stöd i våra applikationer också. Ni är inte så många här, men ni är inte så många på handledningarna heller märkte vi. Däremot så exploderade frågorna direkt när handledningen var slut. Vilket var lite märkligt. Så att vi ber er gärna, alltså, har ni frågor, har ni problem, nyttja handledningstillfällena. Det är lite det de är till för och det är då vi är schemalagda också för att hjälpa till extra mycket så att säga. Så försök dyka upp på dem. Jag tror att totalt var ni väl 3 idag. 2 på campus och 1 på distans. Sen har jag efteråt fått ett 10-tal som har kommit till mig med frågor. Så att försök nyttja dem där för vi har många kurser vi försöker jonglera här samtidigt. Okej, då går vi över på dagens föreläsning och det jag kommer att prata om idag, till viss del så kommer ni känna igen er lite i att det ni jobbar med nu på examinationsuppgift 2 kommer in i det här. Annars är det här främst lite mer nu allmänt kring att bygga webbapplikationer och kanske framförallt den tredje examinationsuppgiften. Där mycket av det jag pratar om idag kan ni ta in i den tredje examinationsuppgiften. Dock är den tredje examinationsuppgiften av den sorten att mycket av det jag pratar om som offline-stöd till exempel. Det är ingenting ni behöver ha in i tredje examinationsuppgiften. Det är inget liksom, absolut krav på något sätt. Men det vill man testa på att bygga någon extra funktionalitet så kan man ta in de här bitarna i den tredje uppgiften. För den tredje uppgiften är väldigt fri. Ni har väldigt stora möjligheter att göra vad ni vill med den. Och många studenter brukar tycka att det är en jättekul uppgift också. Den ligger över julen och lite målet så där, det är ju att ni ska sitta på julafton och koda. Och tro mig, jag får rätt många tweets på julafton att folk faktiskt sitter framför brasan så där och kodar på den. För det är en väldigt kul uppgift. Det är en rolig uppgift att jobba med. Så jag hoppas att ni kommer att tycka det också. Så idag då så ska vi fokusera på de här två delarna. SPA och offline. SPA till att börja med, vad är det då? Ja, det betyder single page application. Alltså en applikation som bara är en sida. Man går in i applikationen och så stannar man på samma sida. Och då vet jag att ni börjar tänka direkt på den här andra examinationsuppgiften som ni gör nu. För att ni upptäcker ganska fort att ni troligtvis vill bygga den som en SPA-applikation där man befinner sig på samma sida och sen skickar man en massa anrop till servern i bakgrunden för att hämta nya frågor, för att skicka svaren på de frågor man har tillbaka till servern. Så att redan i examinationsuppgift 2 så har ni börjat bygga en typ SPA-applikation. Vi kommer väl att ta det där vidare till examinationsuppgift 3 där man får verkligen bygga en lite större sådan applikation. Offline handlar kort och gott om det här med att kunna ha webbapplikationer som också har stöd för att köras utan att man är uppkopplad på nätet eller att man har en begränsad uppkoppling. Det första dock jag skulle vilja prata lite om, och det här har jag pratat om tidigare, och det är den här skillnaden mellan webbsajter och webbapplikationer. Egentligen hela den här kursen fokuserar på det senare, alltså webbapplikationer. Bygga applikationer som exekveras i webbläsaren. HTML, CSS, webbdesign fokuserar ju väldigt mycket på att bygga webbsajter. Den första examinationsuppgiften där byggde ni en webbsajt. Men det man kan säga är att de
trenden har ju varit ganska tydlig de senaste 10 åren, och det är att klassiska desktop-applikationer flyttar ut på och blir webbaserade och blir applikationer som körs i webbläsaren. Och det ställer ju också krav på er som utvecklare att man måste kanske från att tidigare, om man har jobbat på klienten, så handlade det om att scrolla lite texter eller lägga något filter ovanpå en bild eller något sånt här. Nu att jobba med utveckling på klienten kanske handlar mer om att bygga faktiskt fullskaliga applikationer. Och jag har tagit exempel på applikationer. Facebook skulle jag kalla en typisk webbapplikation. Spotify, om man kör den i webbläsaren, är en klassisk webbapplikation. Även hela Google Docs-sviten eller Google Drive, typiska webbapplikationer. Sådana applikationer som för klassiskt kördes i bara i desktopen, men som nu också körs i webbläsaren. Samma sak händer ju på mobile, att vi har våra appar som installerade på enheterna, som tidigare var klassiska applikationer, men numera snarare har börjat bli webbapplikationer i mångt och mycket. Och i många fall ser vi ingen skillnad på om det är en klassisk applikation eller om det är en webbapplikation. Sen är det ofta som så att en webbsajt ofta kan innehålla applikationer också, man ska inte glömma bort det. Alltså att man har en webbsajt som Barometern till exempel, en tidningssajt, där man på den sajten kan integrera olika applikationer. Man kan ha karta som visar specifik information, eller det kan vara någon, liksom, det kan till och med vara ett inbäddat spel eller den typen av delar som är inbäddade. Så att det är mycket möjligt att de här lever tillsammans. Men här finns det lite saker att tänka på så småningom, och det kanske rör, bland annat rör det tillgänglighet när vi kommer och pratar om det nästa vecka, tror jag. Då kanske man ska börja resonera, är det här en webbsajt eller en webbapplikation? Det kanske är som så att om ni bygger en webbsajt så vill ni att den webbsajten ska fungera utan JavaScript också. Det kan vara rätt så vettigt att den gör det, och det är oftast inget större problem att få en webbsajt som fungerar på ett bra sätt även utan JavaScript. Däremot bygger ni en webbapplikation, att få den att fungera helt utan JavaScript, ja, det går, för man kan så att säga duplicera all funktionalitet på servern. Men det är ett jättejobb också, och mycket av de sakerna vi kan göra på klienten kan vi inte överhuvudtaget göra på servern, så att det blir problematiskt i det också. Bygger ni ett ritprogram så kommer ni liksom inte att kunna få det ritprogrammet att fungera med bara serverfunktionalitet. Så när man tittar tillgänglighet i webbapplikationer så kanske man kan släppa det här kravet på att vi inte ska, eller att sajten ska fungera utan JavaScript, utan i applikationen får du nog göra det. Men vi har ändå tillgänglighetsregler och tillgänglighetsaspekter att förhålla oss till här. Läste ni någon tillgänglighet i Runes kurs? I webbtekniken pratade ni om tillgänglighet, WCAG och... Nej. Vi kommer att komma in på det som sagt nästa vecka. Eller nästa igen, nu minns jag inte hur föreläsningarna ligger här. Men då kommer vi att titta på det. Men från och med nu, vad jag vill egentligen är att ni skiljer på webbsite och webbapplikation. Och när ni skriver CV så kommer ni givetvis att skriva att ni tycker om att koda webbapplikationer. Ni kanske skriver webbsajter också, men egentligen fokuset här är just webbapplikationer. Och det är när det kommer till applikationer som jag tycker att det är speciellt intressant idag med webben, eftersom det är här det händer. Webbsajter har vi liksom haft sedan 95. Vi kan dem nu ganska bra. Visst, det går att göra häftiga liksom nya effekter och annat på webbsajter. Men det handlar ju väldigt, väldigt mycket om det kanske ni pratade i Runes kurs. Informationsarkitektur, vad vill man förmedla? Hur vill man förmedla det? Vilka färger använder man för att förmedla till sitt budskap? Alltså med de bitarna som ligger med interaktion med användaren. Medan applikationerna är så mycket mer. Så vi kommer att fokusera på webbapplikationer nu. Nej du, det där gick jag nog fel. Nu ska vi se. Ditåt ska vi, va? Då ska vi titta på det här med SPA. Och SPA är helt enkelt en förkortning för Single Page Application. Så här står det om ni skulle läsa specifikationen på Wikipedia. A single page application is a web application or website that fits on a single web page with the goal of providing a more fluid user experience akin to a desktop application. Och det beskriver det väldigt bra. Det kan både vara en applikation och det kan vara en sajt. Ni har säkert stött på många single page
application-sajter. Ni vet de här man kommer in och så klickar man och så scrollar egentligen. Det känns som man kommer till en ny sida, fast egentligen det enda som händer är att man scrollar ner på den sidan man befinner sig och så följer menyn med på något snyggt sätt. Och så är liksom hela sajten en sida. Det har varit rätt populärt de senaste åren att bygga när man har de här lite enklare, alltså företagspresentation, presentation av en produkt man håller på att ta fram eller något sånt där. Då har det varit väldigt, väldigt populärt med den här typen av single page-sajter. Vi kommer som sagt att fokusera på single page applications i form av webbapplikationer. Men det handlar just om det här att vi ska interaktionen med sajten ska vara så flytande. Vi slipper vänta på de här långa omladdningarna som man aldrig gillar. Liksom när man klickar på en länk och så ska det posta till servern. Och så till sist får man ett svar tillbaka. Vilket gör att man blir hela tiden avbruten när man sitter och jobbar med sajten. Vad vi vill ha är att allting sker i bakgrunden. Användaren kan sitta och jobba, man klickar på någonting. Det triggas event i bakgrunden. Information hämtas från servrar. Den här informationen slås ihop och presenteras på sidan. Det är fokuset för single page applications. Och som sagt, ni har redan testat på det här på examinationsuppgift 2. Och får ännu mer när det kommer till examinationsuppgift 3. Några nyckelkoncept här då. Några nycklar när det kommer till att utveckla single page applications. Ja, för det första behöver vi något sätt att kommunicera med servern, va? Något vettigt sätt att kommunicera med servern i bakgrunden utan att vi behöver hämta om sidan och om igen. Har ni något förslag på ett sådant koncept? Ja, jag tänker mer teknik för att hämta data från servern utan att ladda om. Ajax till exempel, som vi pratade om förra veckan, eller XOR-objektet för att dynamiskt hämta information. Typiskt en teknik egentligen som när den kom, när Ajax presenterade 2005-06-ish. Det var då det tog fart. Det var i och med det man kunde börja bygga den här typen av single page application. Så att det är en nyckel till det här. Därmed inte sagt att Ajax och XML HTTP request-objektet är det enda som liksom uppfyller det här kriteriet idag. Utan vi har WebSockets som vi kommer att titta på strax. Fetch pratade vi om, William, här precis innan, och som jag sa, som egentligen är en nyare implementation av XOR-objektet och så vidare. Så att det finns ju andra tekniker idag än vad man hade för 10 år sedan. Men vi måste kunna kommunicera med servern på något vettigt sätt. Vi måste kunna hantera historien i webbläsaren, alltså hantera hur användaren navigerar framåt och bakåt-knappar och sådana här saker. Går ni in på en single page application så är det ju en sida. Och sen om man navigerar runt där inne och användaren trycker tillbaka, om vi inte hanterar det här på något sätt så kommer användaren att komma till den sidan man var på innan man kom in i er applikation. Men användaren kanske förväntar sig, om man är i en musikapplikation, klickar på en låt, kommer in och får en presentation på låten. Om man klickar tillbaka så kanske man förväntar sig att komma tillbaka till den vyn man var tidigare. Inte att man lämnar hela applikationen, va? Så att där måste vi kunna ta hand om historien i webbläsaren och hantera den. När vi börjar bygga applikationer, ja, då behöver vi också kunna hantera vad som händer om användarens webbläsare går offline. Vad händer om man sitter på tåget till Växjö och det funkar ibland och ibland funkar det inte. Det skulle vara fruktansvärt irriterande om man satt i Google Drive till exempel och skrev på ett dokument och så fort man tappar nät så kan man inte skriva längre. Och så får man vänta till man får nät och då kan man skriva lite igen och sen får man sluta skriva. Utan här vill man ju snarare att man som användare kan skriva hela tiden, men det synkas bara över till servern i de fall man har en internetuppkoppling och sen att man på något sätt notifieras kring hur vad som är synkat och inte. Vi bör också fundera en hel del kring sökmotoroptimering. Nu har ni inte pratat så mycket om sökmotoroptimering, men kort och gott kan man säga att en webbsite, en klassisk HTML och CSS-site, ungefär som den ni gjorde i uppgift 1 här. Den är väldigt lätt för sökmotorer att indikera. Ni har en länkstruktur, förhoppningsvis i nav kanske, lite beroende på vilka, om ni använder de nya, mer semantiska taggarna i HTML5. Webbläsaren har väldigt lätt att förstå vad er sajt handlar om, vilken text som finns och så vidare och så vidare. På den här typen av single page applications där vi har mycket JavaScript involverat, saker laddas i bakgrunden och sådär, där har sökmotorerna svårare att fånga upp exakt vad som händer. De blir bättre och bättre på att tolka JavaScript och följa JavaScript
Men vi får kanske ändå fundera lite extra kring de här bitarna när det kommer till single page applications. Som vanligt, om ni har frågor, ställ dem live coding eller i Slack så ska jag försöka svara dem. Så vi börjar med historien då i webbläsaren. Hoppas att ni ser här. Men här har vi en typisk, eller typisk kan jag inte säga. Vi har en maxad URL får jag väl nästan säga. Där jag har slängt på allt jag kunde hitta på. Vi ser att protokollet är HTTP. Sen går vi till www.test.com på port 8080. Vi hämtar sidan index.html. Frågetecknet innebär ju att vi har en viss query med oss här. Parametrar som är medskickade med ID och namn. Och sen har vi en sån här ankartagg också med hashtecknet då för att få med det också. Så det här är ju egentligen de delar som bygger upp en URL och som vi kan råka ut för i webbläsaren. Och alla de här bitarna kan vi läsa av med JavaScript också. Och ni ser hur man gör här. På det här window-objektet, kommer ni ihåg vad window-objektet, vad var det för objekt? Ni som var på peer instruction. Det var inte dokument, va? Det var hela webbläsaren. Ja, precis. Hela webbläsaren. Det var det globala objektet, va? Det är det globala objektet, det yttersta objektet som vi har i webbläsaren. Så på det window-objektet så finns location. Och det är ganska logiskt att det inte tillhör dokumentet, va? För att så att säga adressbaren tillhör ju window och inte dokument. Så att window.location eller bara då location eftersom man inte behöver ange window då det är ju globalt. Och sen har vi då .hash till exempel för att få tag i den här ankartaggen eller ankarlänken här. De där vet ni vad de gör, va? Sen HTML-kursen. Det är ju de här som, om ni sätter ett ID längre ner på en rubrik till exempel långt ner på sidan, sätter ni ID till i det här fallet anchor, alltså samma som står här uppe. Om man lägger på den där hashtecknet och ID därefter så scrollar webbläsaren ner till den positionen. Det är också det man nyttjar då när man gör sådana här single page sajter, att man lägger på de här så scrollar webbläsarfönstret automatiskt ner. Det skulle ju gå att styra scrollen med JavaScript också givetvis om man vill det. Men ni kan läsa ut det mesta här. Ni kan läsa ut search heter den här. Query-strängen eller de queries vi får med. Så vill man komma åt till dem så går det också bra att göra med JavaScript. Jag återkommer till ett exempel där vi kan nyttja det här nu då. Ja, jag har det här till och med. Vad bra. Vi backar till den igen. När vi försöker navigera nu i en applikation så sa jag att det kan hända. Ni kan identifiera händelser som användaren gör som på något sätt borde tryckas till historien. Så att när användaren trycker på back så går man tillbaks till det senaste statet. Nu ska ni inte göra detta i assignment 2. Men det skulle ju vara ganska schysst kanske att om man har gått till en fråga. Och så vill man gå tillbaka så trycker man back så backar man en fråga till exempel. Skulle man kunna tänka sig. Nu blir det lite fel med de här timersarna ni har och sådär. Men i någon form av frågeformulär skulle det vara bra att kunna backa tillbaka till frågorna. Eller gå framåt till nästa fråga och sådär. Då måste vi ju kunna på något sätt trigga att webbläsaren förstår att det som hände blev en ny sida. Och det gör den inte om inte per automatik om inte sidan laddas om. Om det inte är som så. Att den här ankartaggen här, hashtaggen, det sista i den här URLen, om det ändras. För ändras den så blir det en post i historien i webbläsaren. Så det kan vi alltså nyttja. Vi kan alltså se till att sätta en sån här hash på location-objektet till någonting. Vilket får webbläsaren att registrera det här som en ny sida. Och det kan vi nyttja när vi bygger en applikation. Och det är det jag har ett exempel på här. Nu tänker vi oss att vi har byggt en bankapplikation. Den är totalt osäker och ni ska säkert inte göra på det här sättet om ni ska bygga en bankapplikation. Men vi tänker oss ändå att det är en bankapplikation. I den här applikationen så visar det sig att användaren har tre stycken konton. Account 1, 2 and 3. Och vi har lagt ut länkar så att när användaren klickar på en av de här länkarna så ska man få upp information om det här kontot eller ett kontoutdrag eller något liknande. Det här är HTML-koden, ganska rakt på sak.
Vad ni kan notera här är i länkarna eller i HRF:en så ser det lite speciellt ut. Vi har här någonting som man kallar för hashbang eller keybang. Lite beroende på. Det där kommer från Unix om vi går tillbaka en bit i tiden. Men hashbanging brukar man prata om när det kommer till sökmotor. Search Engine Optimization, sökmotoroptimering heter det på svenska. Då använder man den termen. Och den talar om för sökmotorn i princip då att den här resursen, så om man klickar på den här länken så kommer det ju här att generera en resurs med ett Ajax-anrop eller någonting i bakgrunden. Så sidan kommer uppdateras dynamiskt. Och då talar vi om för sökmotorn att men istället för att göra det så besök den här URL:en, alltså vår sajt, det här ersätter då vår sajt, adress, /account/47, så kommer du att få en textrepresentation här av den informationen som finns. Nu kanske man inte vill indexera sin bankinformation på Google, men ni får tänka er att det skulle kunna vara så. Så det där är egentligen bara ett sätt att tala om för sökmotorerna då att här finns ett alternativt ställe för er att leta information som ni kanske inte annars kan få upp. Men vi kan släppa det lite nu för det är egentligen inte det som är viktigt i det här fallet. Utan det viktiga är att vi har tre länkar. Klickar man på länkarna så är tanken att den här informationen om kontoinformationen då ska laddas i bakgrunden. Vad jag gör här är att registrera en eventlyssnare på window-objektet nu då. För jag vill lyssna på om den här hashen uppe i URL:en och den ändras på något sätt. Och varje gång den ändras så vill jag få reda på det och kunna göra någonting utifrån det. Och återigen så är det en gammal. Ja, vad märkligt. Det spelar ingen roll. Den här är korrekt ändå. Vi har vår hash changed och när hash changed körs så kommer den här koden då att exekveras. Vad är det första jag gör? Jo, jag blir intresserad för klickar man på den här länken så kommer den här hash att läggas på URL:en och då kan vi läsa ut den. Så att när användaren klickar på account 2, bang, det här körs. Och vi läser ut event.target. Event.target ger oss vår länk. .location.hash. Så att så där ser lite konstigt ut. Event.target förresten, det är window-objektet va? Så det var bara ett extra komplicerat sätt att skriva window.location.hash. För då får vi ut den här. Jag skulle lika gärna bara kunna skrivit location.hash i det här fallet. Men det här ger ju oss den här delen då enligt det vi såg på förra sliden. Problemet är att den här hashen här, den innehåller ju lite väl mycket information. Vi är intresserade av att det är ett account och vi är intresserade av det här numret som står. Men vi får ju det här som en sträng, så nu måste vi göra lite manuellt jobb. Vi måste använda lite substring och sådär för att filtrera ut det som vi är intresserade av. Det är mycket möjligt som så att i vår applikation så vi har accounts, men vi kan ju ha andra saker vi vill ladda. Vi kanske vill ladda en frågedatabas eller vi vill ladda aktier eller vad det kan tänkas vara. Så då kan vi liksom dela upp dem. Det här är ju just accounts i vår applikation. Tänker ni en musikapplikation så skulle det kunna vara track och sen har man album och så vidare. Och då vill vi liksom veta vad är det användaren har klickat på här egentligen. Så det första vi gör med en substring, en enkel substring, så filtrerar vi ut allting mellan 2 och 9 och testar om det är account. Och är det account så vet vi, då gör vi någonting. Sen skulle vi kunna fortsätta med nya if-satser här under för att se om det annars var ett fråga eller vad det kan tänkas vara. Sen tar vi en substring på nummer 11 så att ni märker att det blir lite så här halvfulkodat, men för att få ut det här accountnumret då. Och när vi har fått ut det där så kan vi ju här där jag har skrivit kommentarerna göra någonting då. Då kan vi inse att användaren vill se information om det här kontot. Vi gör ett Ajax-anrop till servern. Vi får tillbaks kontoinformationen. Och vi renderar ut det till användaren.
Det fina med det här då är att för varje gång vi klickar på någon av de här länkarna så kommer också historien i webbläsaren att uppdateras. Jag tror vi kan testa den här. Och nu ser vi, nu har vi ingen history alls va? För att jag precis bara besökt den här sidan. Vi ser att jag ligger på index.html. Så klickar vi på account 2, details. Då såg ni att det som hände egentligen, det var att den la på det här efter. Och inuti min app så skriver jag bara ut att aha, jag identifierade nu att man klickar på det här. Sen får jag ju hämta information från servern och presentera det här. Men vi ser också att vi fick en post i history nu. Så backar jag, så kommer jag tillbaka till startsidan och går jag framåt så kommer jag till det här accountet. Sen kan jag klicka på nästa och jag kan gå runt i de här. Och varje gång jag gör så här nu så bygger jag upp en post i historien eftersom den här hashen här borta ändrar sig. Och tittar vi på den så ser vi att jag har fått ganska många här. Vad man också skulle kunna tänka sig att göra som jag inte har gjort nu, det är att uppdatera titeln på sidan. För det som står här i historien, det är också det som var titeln på sidan. Och uppdaterar ni den hela tiden så kan ni få en lite bättre spårbarhet i den här historiefliken också om man vill. Men nu kan jag då backa tillbaka till den där och så att den la på 47, ja, och så vidare. Så ett väldigt, väldigt enkelt sätt att göra och hantera historien som används ganska mycket. Vi kan ju bara titta på den här presentationsverktyget jag använder så känner ni igen det va? På samma sätt, nu är det inget utropstecken här utan man har bara hashtecknet, men vi ser att jag befinner mig på 3/4 sliden just nu. Backar jag ett steg så ändras den till 3/3 och vi ser att här har den också då byggt upp en history hela vägen på alla sidor jag har besökt så jag kan använda den om jag skulle vilja. Så det är ett väldigt, väldigt vanligt sätt när man bygger den här typen av applikation att hantera historien på. Men det är inte jättesnyggt va? Sådana där saker tycker vi inte är så jättebra om. Det ser lite så halvslävigt ut att man ska behöva substringa mellan 2 och 9 för att få ut account. Och, ja. Det är lite sådär halvbökigt. Så det har kommit lite nyheter som vi ska titta på strax. Bara bra att veta, det finns ett API då. History API här för att hantera sådana här saker i browsern. Som att backa och gå framåt. Så vill ni med kod till exempel backa användaren en sida så kan ni göra det genom att skriva window.history.back så backar webbläsaren ett steg. Men då måste ni tänka på vad som händer också. Har ni ingen kontroll över så att säga hashtaggarna här, att ni har byggt upp historien, så är det ju risk att ni backar ut ur applikationen och då tappar ni ju all kontroll va. Så att ni kan ju nyttja de här tillsammans med att ni sätter och trycker information till historien. Back, forward. Ni kan välja att gå tillbaka 3 steg eller gå framåt 3 steg. Ni kan få reda på hur stor historien är, hur lång den är. Om ni vill backa hela vägen tillbaka. Ni kan inte läsa ut historien. Varför kan man inte det? Säkerhetsskäl. Ja, absolut. Alltså det vore rätt taskigt om ni kan komma in på vilken sida ni vill eller... Ni besöker en sida och sen kan den läsa ut er history, vad ni har varit innan. Det skulle inte vara helt bra. Så det är absolut en sån säkerhetsgrej. Den har funnits i browsern sedan begynnelsen så att det har aldrig gått att göra. Det tänkte man på redan från början. Okej, som jag sa. Inte jättesnyggt sätt att göra det här på. Att hålla på med substrings och sådär. Så det har kommit ett nyare API för att hantera det här i webbläsaren nu då. Och det heter push state. Push state låter oss lägga in JavaScript-objekt i historien. Så att när en history skapas så kan vi också lägga med ett litet objekt där med lite information som vi vill ha. Och det betyder att om vi lägger in information där och användaren backar så får vi reda på att användaren har, eller sidan har ändrats. Då kan vi titta på det här objektet som finns för att få reda på jaha, det är den här sidan vi är på nu. Vi slipper alltså hålla på och läsa sakerna i URL:en utan vi kan istället läsa de här från ett objekt i det här push state eller det här push date objektet. Så därför har jag skrivit om applikationen. Det blir mycket mer kod, men det blir mycket snyggare också ska ni få se, tro mig. Jag har lagt en UL
tagg här, bara en lista där jag har lagt alla mina A-taggar i. Den här länken är fortfarande likadan för att vi vill fortfarande att sökmotorer så att säga ska kunna hantera det här. Men det här kräver också att vi på servern har kontroll över det här, så att när det kommer ett anrop till den här så genererar vi en vy på servern, och vi har ingen kontroll över servern i den här kursen, så vi släpper lite på det just nu. Ni vet kanske att man kan lägga till egna attribut i HTML. Det är helt okej att göra i HTML5. Dock bör man, när man lägger till egna attribut i HTML5, nyttja det här data-nyckelordet som första ord i attributet. Så man skriver data, bindestreck och sen det attribut man vill använda sig av. Då kan ni lägga på vad ni vill här. Och det kan vi nyttja. Det här är ju helt enkelt för att om jag bara hade döpt den här till account title, så är det mycket möjligt att i en framtida HTML-standard så väljer man att account title ska betyda någonting. Och sen så har vi redan använt det i våra applikationer och då får vi problem. Men data är då ett reserverat ord som inte, alltså kommer att, det kommer inte att skapas i standarden av någonting som börjar på data, så därför kan vi använda den. Så jag har döpt dem här. Jag har helt enkelt gett dem en titel med data account, som den heter account 1, account 2, account 3. Givetvis skulle vi kunna få ut den informationen härifrån. Men här står det ju details också. Det är mycket möjligt att det är någon HTML-knåpar inne här och ändra det här och det ska se snyggt ut och så får man versaler eller imener och ja, kanske ställer till det lite. Så att, i vårt fall är det nästan bättre att ja, men vi separerar det. Vad heter det här kontot? Så lägger vi det i ett eget attribut. Samma sak gör vi med kontonumret då. Vi lägger också det som ett eget attribut så att vi kan komma åt det enkelt programmatiskt. Så slipper vi det här med substringing och grejer. Sen ska vi titta hur vi gör. Det första jag gör är att jag hämtar UL-listan här med alla våra länkar. Jag sätter en klickhanterare på den, alltså ett delegat. Så att oavsett vilken länk man klickar på här så kommer den klickhanteraren att exekveras. Och varför gör jag så där? i.preventDefault. Jag hoppas att ni använder den på examinationsuppgift 2, för att annars kan ni eventuellt få problem lite beroende på hur ni gör. Men den där hindrar ju helt enkelt det här klicket från att exekveras, så att nu kommer aldrig den här URL:en att uppdateras med det här. Vi stoppar default-beteendet i webbläsaren och säger vi tar kontroll över det här istället. Behöver liksom inte, webbläsaren behöver inte göra någonting åt det här. Kör ni i .preventDefault på en submit-knapp till exempel på ett formulär, så kommer inte formuläret att skickas iväg. Och det vill ni oftast inte, för ni hanterar själva den här med kanske Ajax i bakgrunden. Och det är lite där vi är i examinationsuppgift 2. Sen så bygger jag upp ett litet objekt. Jag skapar mig ett eget state-objekt där jag talar om att account number är event.target.getAttributeDataAccount. Och event.target pekar ju nu då på den här A-taggen. Och getAttribute ger oss dataAccount. Ja just det, den där ja. Data account. Och data account title ger oss det som står här. Så jag bara sparar undan det här i ett enkelt objekt. Bara rakt upp och ner. Sen kommer vi till magin då. Det är egentligen den här raden. För här nyttjar vi det här push state. Nu ska vi se. Den här raden? Ja, precis. Den försvann. Den raden. Och så ska jag trycka bort mig också så att vi ser. Så. History.push state, det är anropet. State-objekt, det är vad vill jag nu spara undan här i historien. Ja, jag vill spara undan det här lilla objektet som vi skapade här uppe. Nästa parameter används inte ännu. Den finns med i standarden, men det är ingen webbläsare som stödjer den. Men det är egentligen den här texten som står i historien, som man får upp i listan. Som det är idag så tar alla webbläsare ändå titeln, så att det spelar ingen roll vad vi skriver här. Men jag har ändå, för framtidssäkra det här, så har jag helt enkelt gett en beskrivning vad jag skulle vilja att det står här. Och tredje parametern här är den URL som det här ska motsvara. Och då väljer jag helt enkelt den här slash account slash det här accountnumret, så att det är det som på något sätt kommer identifiera den här eller kommer att bli URL:en för den här history-delen. Och sen bara loggar jag det här objektet rakt upp och ner. Och vi kan titta på den också.
Så kan du inte alls det. Händer nu. Var är vi? Där. Hjälp. Så. Nej. Ja, vi gör så tror jag. Och då är vi på den. Och då ska vi titta där. Och så ska vi få se den där. Och så kan vi öka storlek lite. Så. Det ser väldigt, väldigt likt ut. Men nu använder jag pushdate istället. Jag går in på account 1. Då ser vi att URLen, så lite märkligt ut i sig. Men vi ser att URLen får den här som vi specificerade då. Vi ser att den skapade ett sånt här objekt. Det här har jag bara loggat helt enkelt. Och vi får också en post här i historien. Och så kan jag klicka mig vidare på det här sättet. Det som är speciellt nu är om jag, nu kan jag gå upp här uppe så kan jag byta URL. Eller rättare sagt, jag kan backa ett steg. Det jag gör då är att jag läser helt enkelt upp det här. Att aha, nu så backade vi ett steg, då läser jag tillbaka det här account eller state-objektet som ligger. Det hade jag kanske inget exempel på, så vi får titta på det här. Då skulle vi vilja få det lite större så att ni ser. Och så ska vi, då behöver jag den. Då ska vi titta i app. Men vänta, jag har en slide på det. De kommer i fel ordning. Då tittar vi på den. Där har jag det. Så här ser det nämligen ut när man läser tillbaka det här då. Vi registrerar en eventlyssnare som lyssnar på popstate. Och popstate inträffar så fort användaren går framåt eller bakåt. När så att säga, ny sida laddas så exekveras popstate. Och då kan jag bara gå in här och logga. Vi kommer åt den här state-informationen. Det vi har sparat undan kommer vi åt på event.state. Och sen kan jag bara skriva ut då att det här accountnumret, det... Eller det här kantnamnet har det här kantnumret. Och det var det vi såg i loggen, att det bara kommer ut då. Ni kan också, ja just det, och vill ni vid vilket tillfälle som helst, om ni vill komma åt det här state-objektet någon annanstans utanför eventet, så kan ni göra det med history.state, så får ni läsa tillbaka det. Så det här state-objektet lämpar sig alltså jätteväl till att spara undan sådana saker som är specifika för den här sidan. Det kan ju vara då, om vi tar musikapplikationen som exempel, så kan det ju vara liksom vilken spellista är det man har igång just nu och vilken låt är det som spelas och lite sådana här saker. Det skulle ju också kunna vara att användaren, om den har möjlighet att möblera om, liksom dra applikationer så att de ligger på speciella ställen i någon applikation, kan man spara undan det och deras positioner i det här objektet. Det är inte som så att ni ska spara mängder med information. Ni ska inte spara liksom musiken här i någon sorts bitformat i historien eller något sånt där. Det är inte det den är till för, utan den är mer till för att spara undan så kallad state-information. Alltså i vilket state befinner sig vår applikation. Jag minns inte hur mycket data ni kan spara här i just nu. Men se det som att ni har inte så mycket plats i historien, utan det är begränsat. Och det här är ju givetvis data som raderas när användaren stänger webbläsarfönstret. Då raderas ju också, det vet inte tusan, i och för sig om det sparas i den globala historien i webbläsaren. Så att ni skulle kunna gå in i er history och gå tillbaka. Det, så kan det vara i och för sig, det har jag faktiskt inte testat. Det får ju i så fall någon rapportera. För det, så kan det vara. Innan rasten ska vi också bara diskutera det här med cachen, och det är någonting som när det kommer till att skriva den här typen av applikationer nu då, så är cachning någonting, och det kommer att vara någonting ni kommer att behöva reflektera ganska mycket över framöver, hur liksom vilken data behöver ni ladda varje gång. Det är ju som så att webbläsaren sköter ju ganska mycket av det här åt er. Går ni in på en normal sajt som ni redan har besökt tidigare, så kommer ju JavaScripten och CSS-filerna
troligtvis att vara cachade i webbläsaren så att ni behöver liksom inte hämta dem från servern varje gång. Problemet som är att det har tidigare varit väldigt, väldigt svårt för oss som utvecklat att kontrollera det här, utan det är lite upp till webbläsaren hur den har hanterat det här. Men när vi nu börjar skriva offline eller skriva applikationer som ska vara lite rikare, så börjar vi vilja behöva ha kontroll över cachen också. Och inte bara ha kontroll över vår applikation, utan hur den laddas och när saker och ting exekveras. Och då blir det här jätteviktigt. Då har det... det där kom först. När det kommer till att jobba med den här typen av history, cache och så vidare, så märker ni att det är lite pill att sätta upp det här själva. Men det går absolut jättebra att göra om man skriver en applikation rakt från grunden. Nu är det ju som så att det finns ramverk i webbläsarna. Som ni säkert många av er har hört talas om. Angular är ju jättepopulärt i Googles front-end-ramverk. React här nere, även om det syns dåligt. Men React är ju Facebooks front-end-ramverk som de bygger stora delar av Facebook på. Eller i alla fall Instagram är väl helt byggt i React, tror jag. Ember.js som är ett mer fristående. Jag tror inte det är något stort företag bakom det, om det är helt fel ute. Men det här är ramverk, frontend-ramverk, där man har identifierat egentligen att när man bygger webbapplikationer idag, så är det här med history till exempel någonting som alla behöver hantera varje gång. Då har de liksom i de här ramverken byggt in stöd för det här, så att man inte behöver tänka så mycket på de bitarna. Nu ska inte vi gå igenom något ramverk i den här kursen, men jag vill ändå bara flagga för att i praktiken, kanske senare när ni skriver större applikationer, då kanske det är vettigt att titta på ett ramverk så att ni får stöd för de här bitarna, så att ni slipper koda ihop det här själva. Jag tror att vi pausar lite där. Vi tar 15 minuters rast. Så ska vi efteråt börja titta på det här med att hämta information från servern då, hur vi kan göra det och varför kanske inte XOR alltid är det bästa sättet att göra det på. Men jag tror vi tar 15 minuter först och främst. Okej. Vi går över och tittar på det här med att överföra data då eller i en sparapplikation. Och det sätt ni har använt nu på första laborationen eller första eller andra examinationsuppgiften ska jag säga, det är ju XOR. Nackdelen, och XOR har ju funnits med, det var ju som jag sa, det var Microsoft på 90-talet som skapade det här som en ActiveX-komponent, och det har funnits med länge. Och det funkar jättebra, och det är jättebra support i alla webbläsare, och ja, egentligen inga större problem. Förutom ett, och det är att XOR-anrop är ganska tunga anrop om vi tittar rent liksom vad det är som händer. Ett HTTP-anrop rent allmänt är ganska tungt, för det skickas med mycket information till servern och sen får vi ett svar tillbaka, och det är ganska mycket overhead i de här anropen och svaren. Dessutom är det ju som XOR att servern kan ju inte svara utan att servern har blivit frågad om någonting. Så om ni bygger chattapplikationer till exempel och så använder man XOR, så måste hela tiden chattapplikationen fråga servern: har det kommit något nytt? Har det kommit något nytt? Har det kommit något nytt? Säg var femte sekund eller någonting. Vilket är helt onödigt. För det är ju egentligen som så att det är bättre att servern talar om att nu har någon skrivit någonting och här är det som är skrivet. Men XOR är inte tänkt på, utan hela poängen här är att klienten skickar ett anrop till servern och servern svarar på anropet. Så det håller liksom inte för alla case som vi har, utan vi skulle behöva någonting annat. Och här kommer WebSockets in i bilden då. Jag har säkert nämnt WebSockets tidigare. Jag ska inte säga att det är en ny teknik som jag brukar göra, för att nu har den ändå funnits med ganska många år. Och stödet är numera bra. Nu har vi stöd i alla större webbläsare, så att vi behöver liksom inte vara så nervösa för att använda WebSockets idag. Men WebSockets lämpar sig alldeles utmärkt till den här typen av applikationer. Till spel, chattapplikationer och det man brukar kalla realtidskommunikation.
ni kan ju själva tänka om man sitter och spelar ett multiplayer-spel i webbläsaren till exempel. Det är inte så kul om saker och ting har en sekunds fördröjning här och där. Det kommer liksom att påverka lite beroende på hur spelet är designat, men i många spel så kommer det liksom att påverka utgången. Jag har ju nämnt de här spelen tidigare som ni kanske känner igen, de här Slither och vad har vi mer, Agar och så vidare. Alltså de här webbläsespelen som är realtid, många spelare, man spelar mot varandra. De kräver på något sätt att data hela tiden synkas och är up to date, annars får man ju problem med att någon ser ut att vara där när den egentligen är på en annan position, och då faller liksom hela konceptet. Och för att kunna realisera det här då så använder man WebSockets i bakgrunden. Här har man fortfarande någon form av handskakningsprocess när man skapar sin socket. Men när väl den handskakningsprocessen är över så kan man nästan se det som att man har en tunnel här mellan servern och klienten där båda kan skicka data. Servern kan skicka data utan att klienten har frågat efter det, och tvärtom, klienten kan skicka data till servern. Det spelar liksom ingen roll i vilket, åt vilket håll datan flyter här. Mycket mindre, jag har försökt illustrera pilarna att de är lite mindre, lite smalare. Det är inte så mycket overhead här, utan det är mest bara datan som skickas. Liksom. Det är inte massa information om vilken webbläsare man sitter i och vilka MIME-typer man accepterar och så vidare, som ni vet att det finns i HTTP-headers. Utan mycket, mycket bara fokus på att skicka textdata snabbt. Vi ska titta på ett exempel. WebSockets är enklare att jobba med än XHR. Så behärskar ni XHR så kommer ni nog finna WebSockets som väldigt enkelt. Vi ser första raden. Vad jag gör där är att jag skapar mig en ny WebSocket. WebSocket API är inbyggt i webbläsaren, så ni behöver liksom inte inkludera någonting, utan det finns i webbläsaren. Sitter ni på servern så småningom, ja, då kanske ni får inkludera någon form av paket för att hantera det här. Men i klienten så finns det inbyggt i de webbläsare som har stöd. Men som sagt, det finns stöd i de moderna webbläsarna. Det första jag anger till den här WebSocketen, det är en URL. Och det andra, det är en kanal. Eller ett protokoll kallas det i det här fallet. Vi tittar på den första URLen. Det vi kan notera här, det är att vi använder ett annat protokoll, va? Vi använder WebSocket-protokollet, vi använder inte HTTP-protokollet. Det är ju HTTP-protokollet som är lite boven i dramat när det kommer till XHR, eftersom det är så mycket information som ska skickas fram och tillbaka hela tiden, i alla fall HTTP1. Så här har vi ett eget protokoll. Protokollet går fortfarande på port 80. Alltså samma port som vanlig webbtrafik kommunicerar på, vilket då är en fördel när det kommer till routrar och sådana här saker i vägen och brandväggar och sådär. Att fungerar den vanliga HTTP-trafiken så bör också WebSocket-trafiken fungera. Den här då, här kan man ange ett protokoll eller en kanal. Kan ju vara jättesmidigt om man har många användare, då kan varje användare ha en separat kanal mot servern, så att när man får ett svar in så vet man, aha, det är den här användaren, för vi pratar på det här protokollet. Bygger ni en chatt så skulle man kunna tänka sig att man använder det där för olika funktionalitet i chatten. Att när det kommer på en bild så hanterar man den på ett sätt, och när det kommer någonting annat hanterar man på ett annat sätt. Nu var inte en bild ett kanske jättebra exempel, men olika typer av text skulle man kunna tänka sig att hantera olika. Jag vill skicka någonting på den här, så jag skapar lite data. Det här X och Y-position, det är väl alldeles utmärkt om man bygger ett spel till exempel. Så vill man veta X och Y-positionen för en spelpjäs eller någonting på. Eller någonting som man har på skärmen. Då skapar vi en eventlyssnare på den här socketen. Och jag väntar på open. Och det är nämligen som så här. Ni såg den här handskakningen som var i början. När ni skapar en ny webbsocket så sker den här handskakningen mot den här servern. Men det är ett asynkront anrop eller en asynkron funktion. Så att den här funktionen returnerar direkt. Men det är först när den här open-eventet triggas som vi har fått en connection mot servern. Och det kan ju ta kanske 200 millisekunder. Men det här är ju någonting, jag menar, skapar ni en chatt till exempel. Ja, när ni öppnar chatten så gör ni den här handskakningen. Och sen har ni den här igång hela tiden. Så att det är ingenting man liksom skapar om och om igen hela tiden i applikationen. Utan man gör det en gång när man startar någonting.
När vi får en open i det här fallet så körs den här. Då är socketen redo och då gör jag en send till servern. Då tar jag den här datan. Jag stringifierar det med JSON för att det är strängdata vi skickar här. Så jag stringifierar den här datan, skickar det till servern med socket.send. Och så har jag skickat iväg det. Det är inte svårare än så. Det är bara pang bom iväg. Vi förväntar väl oss troligtvis, och jag menar, vi kan ju skippa det här då, där nere till att börja med. Och bara titta på det där uppe. Jag menar, är det så att ni bara behöver skicka information till servern, då räcker det ju så. Ni öppnar connectionen och sen bara skickar ni en massa information när ni får information. Ni kanske ska spåra musrörelserna eller något sånt här och skicka dem till servern för att kartlägga användarbeteenden eller någonting. Då räcker det ju sådär. Då behöver liksom inte servern skicka någonting tillbaka. Men i de flesta applikationer så är det ju säkert som så att servern också vill skicka tillbaka. Chattapplikation är ju typiskt exempel där både ni skickar och tar emot data hela tiden. Då lägger vi till ytterligare en lyssnare och så lyssnar vi på message. Så när vi får ett nytt meddelande så loggar vi event.data och event.data är den meddelandet vi har fått. Jätteenkelt. Jämfört med XR-objektet så är det här i alla fall en rad mindre kod, va? Kanske till och med två. Sen när vi vill stänga socketen och observera nu, det här är alltså långt senare i koden, så kör vi bara socket.close. Hade vi skrivit socket.close på raden efter här, ja, då hade ju det här aldrig inträffat för att det hade bara lagts i kön. Men sen när vi försöker, eller om den skulle ha hunnit lägga det här i kön, vilket jag tvivlar på, så hade vi inte haft någon socket när vi kommer hit eftersom vi stänger den direkt. Så att det här får man ju göra, kanske när användaren klickar ner applikationen eller något sånt här, så ser vi till att stänga vår socket. Stänger användaren webbläsarfönstret, ja då förstörs ju socketen också såklart. Det är WebSockets. En extremt populär teknik. En jätteviktig teknik att ha i verktygslådan när det kommer till att skriva moderna webbapplikationer. Det är också en väldigt enkel teknik. Ni kommer att börja se det nu. Att ni kommer att se ett mönster hela tiden i liksom att använda saker. Och det är det här att ja, men man skapar new någonting. Man väntar på att den här är konfigurerad eller öppnad eller igång. Och sen skickar man någonting. Och så har man eventlyssnare för de händelser som kan ske. Det är inte mycket värre än så egentligen. Ni kommer att märka det att massvis med de här API:erna ni tittar på så är det det här liksom tillvägagångssättet man har hela tiden. Då kommer vi över, då släpper vi det där med spa-applikationer lite och tittar vi på det här med offline web applications. Det går ju lite hand i hand, för oftast så när ni skriver en spa-applikation, det är ofta då man börjar tänka på det här med offline, och gör man en offline så tänker man oftast, alltså det går lite hand i hand. Och som jag sa, offline web applikationer, det är ju helt enkelt applikationer som kan hantera de här fallen då användaren inte har en uppkoppling, då användaren har en dålig uppkoppling. Där användaren stänger av sin uppkoppling för att man sitter på ett flygplan och så vidare. Och om ni skriver applikationer som användaren lägger på sin hemskärm, på sin telefon till exempel, då förväntar ju sig ofta användaren att de där applikationerna som ni har skrivit, de kommer att fungera ungefär som alla applikationer i ens telefon fungerar. Och de flesta applikationer i er telefon kommer ni att märka fungerar okej, även när ni har satt på flight mode eller något liknande. Sen kanske man inte får ny data. Jag menar, har ni en nyhetsapplikation så kommer ni ju inte att få någon ny data om ni är offline. Men ni kan förhoppningsvis läsa de artiklar som fanns nedladdade senast ni var inne i applikationen. Öppnar ni Facebook Messenger eller någon annan chattapplikation så förhoppningsvis så, eller förmodligen kan ni inte skriva, för då är det något konstigt som händer om ni inte har någon nät. Men ni kan förhoppningsvis läsa era konversationer. Och det kan ju vara väldigt viktigt. Ni står där på flygplatsen och har er biljett i telefonen och satt på flight mode, och så ska ni visa upp den, och sen så bara visar sig att nej, biljettapplikationen kräver att man är online. Det kan ju bli liksom jättekonstigt. Så att det är viktigt att tänka på det här. Jag skulle väl inte påstå att det här är en sån här, alltså offline web applications, det är lite bökigt, det är mycket att tänka på.
Vi är väl mitt i en lite så här teknikskifte här. Det är relativt nytt fortfarande. Det är inte alla som jobbar med det här, men det är absolut på gång. Lite som mobile var kanske för 8 år sedan eller något sånt där. Det är väl lite där vi är idag, tycker jag i alla fall. Problemet är att tekniken inte riktigt är med oss ännu, men vi ska titta på det. Man brukar i de här sammanhangen prata om två olika begrepp, graceful degradation och progressive enhancement, där det senare är det som, eller progressive web applications pratas jättemycket om just nu. Det är väl ett av de här modeorden som snurrar just nu. Graceful degradation var någonting man pratade väldigt mycket om vi går tillbaks till, kanske till och med innan smartphones. När vi tittar på de här feature phones, att man hade sina klassiska webbsidor i desktopen och sen försökte man att skala ner dem så att de också funkade i mobiltelefonerna. Och det gjorde man ofta genom att ta bort en massa funktionalitet och göra dem enklare. Det kunde ju vara som så att om man gick in på en klädkedja till exempel på datorn, så fick man upp en webbshop där man kunde handla kläder och sådär. Besökte man samma sida i mobiltelefonen så fick man mobilversionen där man i princip bara fick reda på lite information om företaget och telefonnummer. Det var inte vanligt då, det skulle inte accepteras idag. Idag är ju mobilen snarare viktigare än en viktigare plattform än vad desktopen är. Men på den tiden i alla fall så var graceful degradation ofta någonting man jobbade för. Att man designade för den stora enheten först och sen försökte man liksom putta ner allting. Progressive enhancement är snarare tvärtom. Att vi försöker identifiera vad är minimumgrejerna, så bygger vi någonting på det. Och sen så ser vi till att lägga på tekniker så att användarna får bättre och bättre upplevelser. Liksom ju bättre enheter man har. Inte bara att skärmen är större, utan har man en bättre mobiltelefon med bättre kamera så kanske man kan få fler filter i Instagram-applikationen. Eller vad det kan tänkas vara då. Alltså att man försöker nyttja så mycket hårdvara som möjligt. Och det är progressive enhancement, att man bygger underifrån istället. Och det är väl det som är, och progressive web applications som sagt, mycket, mycket tal om just nu. Och där är offline en del i det här. Alltså att vi ser till att bygga en applikation som i alla fall fungerar hyfsat offline. Men är man också online så får man en kanske ännu rikare upplevelse då. Men man kan börja och fundera i det lilla. Vad händer om man är offline? Vad är det minsta som borde fungera i min applikation? Offline first är... Ni kanske känner till det här begreppet mobile first, alltså att man fokuserar då på att bygga för mobilen i första hand och sen vänder man på det och kanske kryddar lite till desktop-versionen så småningom. Instagram är väl ett typexempel på det tänket, där man under ganska många år, vad kan det ha varit, 3-4 år, bara hade en mobilapplikation egentligen. Och det var först de senare åren som man också har en desktop variant som förvisso inte är så olik den mobila, men ändå. Offline first är då samma tankesätt, och det är det jag var inne på, va? Att vi kanske designar applikationerna utifrån tänket att de ska fungera offline. Börja med den funktionaliteten och sen bygger vi på resten. Praktiken kanske inte är så enkelt att göra. Det finns många liksom faktorer som spelar in. Det här är kanske idag vanligast att man lägger på det här en bit in i utvecklingsprocessen som en liksom feature, och så försöker man bygga in offline-funktionalitet. Men det är ju som vanligt, det är aldrig dumt att tänka på någonting från början och designa arkitekturen utifrån de här förutsättningarna. Dock så behöver vi någon form av teknikstöd. Vi behöver lösa viss problematik. För det första, hur vet vi om användaren är online? Eller hur vet vi om klienten är online som vi har vår kod rullar på? Hur gör vi för att cacha resurserna i webbläsaren? För det blir ju nödvändigt, va? Alltså, ska användarna få upp en applikation när man är online, ja, då måste ju resurserna ligga sparade i webbläsaren även när vi har lämnat webbplatsen, så att säga. Så att nästa gång vi besöker den så läses de här cachade resurserna upp även om man är offline. Hur informerar vi användaren? Tar vi hand om how to handle data on the client? Ofta kanske datan hämtas från servern i realtid. Men i en offline-applikation kanske vi måste spara datan på klienten också. Så att
det finns data på klienten som applikationen kan jobba med om inte användaren är där. Då måste vi ha ett sätt att spara ner den. Vi måste sen kunna synka data till servern. Det är ett jätteproblem. Om vi tar det här exemplet med Google Drive, att vi har en sån här dokumentapplikation där vi kan sitta och skriva flera personer samtidigt, så hamnar en offline och sitter och fortsätter att skriva medan de andra ändrar i sin värld. Och sen kommer den här fjärde personen online igen. Då ska den synka in sina ändringar och då kanske de krockar med ändringar som de andra personerna har gjort. Hur ska man hantera det? Ni som har fått merge-konflikter i Git vet hur det kan vara, va? Så det gäller att allting är synk, och hur hanterar man det? Merge-konflikter i Git. Det är jobbigt att hantera där manuellt, men hur gör man det i en automatisk miljö för vanliga användare utan teknisk kunnande så att det ska fungera även där? Det är det här med konflikter då jag egentligen pratar om. Alltså hur kan vi hantera dem? Vi ska titta lite. Online och offline. Om jag bara säger att det är så enkelt som att testa. ifnavigator.online. Om webbläsaren är online så gör vi någonting. Annars gör vi något annat. Tror ni det är så lätt? Ja, då har jag inte ställt frågan, va? Du hoppas det? Ja, det hade jag också hoppats. Läser man i specen kan man ju lätt tro att det är så enkelt. För det här fungerar alltså. Alltså det finns det här. Navigator.online, det är en flagga vi kan testa på. True eller false, är vi online eller inte. Vi kan också registrera ett event på window-objektet. Det här triggas om online, om vi blir offline eller online så att säga. Om den här flaggan här uppe ändras så får vi reda på det. Det är ju nödvändigt att vi får reda på vad när vi skriver den här typen av applikationer. Så att vi får reda på när användaren går offline. Ja, just det. Online eller offline, vi kan lyssna på vilket som här. Såklart. Problemet är jag ställer en fråga till er. Är jag online om servern jag jobbar mot har gått ner? Ja, jag är fortfarande online. Är jag online om inom fnutta då internet har gått ner? Alltså, jag kommer inte utanför min så att säga hemrouter. Beror på var servern ligger ifrån. Ja, men skulle du säga att jag är online om jag inte kan komma åt någonting utanför mitt eget hem? Ja, ligger servern på mitt hem eller inom mitt nät eller på skolan om vi är här? Ja, då kanske jag är online. Fast de flesta skulle nog säga att jag är offline. Om jag bara kommer åt den trådlösa accesspunkten som sitter uppe i taket och ingenting mer. Det är stopp därifrån. Är jag online då? Ni börjar se lite problem med det här approachen nu, va? För online, ja, jag är online. Jag har ju en koppling. Mitt nätverkskort i min dator kommunicerar med en annan enhet över ett protokoll som är liksom IP. Så att ja, jag är online enligt den här flaggan. Fast i praktiken är jag inte online, för jag kan inte komma åt någonting. Jag kan inte komma åt den tjänsten jag jobbar mot. Så att testa på den här flaggan är lite farligt. För den ger alltså online i många fall då ni inte är online. Däremot så kan ni ju lita på offline. För ger den offline, då är ni offline. Då, det är praktiken, om ni stänger av liksom wifi på datorn och inte har någon sladd inkopplad, då blir ni offline. Och då kommer den också säga att ni är offline. Så ni kan lite halvt lita på den här, men inte helt. Och är det egentligen intressant om ni är online eller offline? Du var inne på det, William. Ja, men det är egentligen inte intressant om vi är online eller offline. Det är intressant om vi kommer åt den servern vi behöver kommunicera med. Det är egentligen det som är intressant. Ligger den på vårt interna nät så gör det ingenting att vi inte kommer åt internet. Men ligger den i USA någonstans, då är det livsviktigt att vi kommer åt den. Men sen om hela Asiens liksom uppkoppling har gått ner, det behöver vi inte heller bry oss om, för att vi kommer fram till det vi behöver. Så det är mycket viktigare att fundera över om man kommer fram till det man behöver än om man är online eller offline. Det finns så många som har tänkt och resonerat kring det här. Offline.js är ett bibliotek som hjälper en med det här. Så ska ni börja koda den här typen av funktionalitet, leta upp ett sådant bibliotek. Offline.js är ett jättebra ställe att börja. Som har liksom detektering då på att man kan pinga olika servrar och så här, för att
få reda på vilken status man har. Är det inte lättare att bara kolla på servern om du är online? Ja, det är min nästa grej då, att ett enklare och kanske bättre sätt, om ni jobbar med WebSockets till exempel, då kan ni ju bara se till att kontrollera om den här WebSocken fortfarande är aktiv. Det är egentligen det som spelar någon roll. Och så fort WebSocketen går ner, ni kan sätta ett event på det så att ni får reda på när WebSocket-uppkopplingen går ner. Går den ner, ja, då kan ni bara utgå ifrån att ni är offline. För att servern har kraschat, någonting har hänt på vägen, ni har ingen uppkoppling längre. Kanske ni gör ett försök att ansluta igen och misslyckas det inom 3 sekunder, så visar ni ett meddelande för användaren. Men jag vill bara varna för att det inte är så enkelt som att bara titta på den där flaggan, så att ni är medvetna om det. Då kommer vi till det här med cachning. Okej, vi behöver cacha våra resurser. Vi behöver spara undan resurser så att när vi startar webbläsaren nästa gång, går in på den här adressen, så ska vi inte få en dinosaurie i Chrome, utan vi ska få vår applikation. För det vet ni att även om ni kan ju ha besökt en sida för 5 minuter sedan, och så tappar ni nät, och så försöker ni besöka den sidan igen, då står det ju bara nej, det går inte för att du har inget nät. Trots att ni nästan vet att den här sidan finns i cachen någonstans i webbläsaren. Men webbläsaren liksom vägrar visa den för er. Då måste vi som utvecklare ta kontrollen över våra sidor kring det här. Och då skapade man någonting som heter Application Cache eller App Cache för ett antal år sedan. 2010-2011 någon gång. Som var liksom lösningen på det här. I den här, man skapade en manifestfil, heter det. Eller heter det. Ungefär som ni skapar robots.txt eller humans.txt. Alltså det är bara en textfil som man lägger i roten på sin webbapplikation. Och här talar man om vilka resurser som ska vara tillgängliga offline. Hur de ska cachas, vilka backuper som ska finnas. Kanske är det som så att är man offline så visas en version av sidan och är man online en annan version. Då kunde man styra allt sånt i den här app-cachen. Men, och ni kan gå in och läsa på application cache is a douchebag. Varför det där egentligen inte funkar i praktiken för mer än ett antal lite mindre, väldigt statiska sajter. Men så fort man försökte göra någonting större, bygga applikationer på det här, så visade det sig att den här modellen funkade inte alls. Det där har till och med lett till att den här är deprecated idag. Alltså webbläsartillverkarna har, eller standarden är helt enkelt utgående eller utdöende. Och på sikt så kommer det här att försvinna från webbläsarna. Hur lång tid det tar det vet jag inte. Stödet idag är jättebra i alla webbläsare, men det kommer troligtvis att försvinna. Och då tänker man ju, men vad bra, för då har vi ju en ersättare till det här såklart som kommer att funka så mycket bättre. Och ja, det finns. Problemet med den ersättaren som heter Service Workers, det är att den idag fungerar i Chrome, Opera och nyare versioner av Firefox. Har vi någon viktig webbläsare vi har glömt i det här? Safari framförallt. Jag menar, skriver ni den här typen av applikationer, gör ni säkert mobilapplikationer, och lycka till att släppa en mobil webbapplikation idag som inte stödjer Safari. Då når ni 40% av användarna, vilket kanske inte det företag ni är anställda på är helt lyckliga med. Så ni behöver nog komma upp i 90-95%, och då måste ni ha med er Safari. Och Safari eller Apple har inte ens, nej, det står, om man går in och tittar var de befinner sig på att skapa service workers, som då är den här ersättaren, så har de väl sagt att det är under consideration, under betänkande. Microsoft håller på att utveckla det, så jag tror inte att de har skrivit i vilken version det kommer introduceras av Edge, men det kommer, så de håller på. Och som sagt, i Chrome, Opera, Firefox finns det implementerat. Många ser det här med service workers som egentligen nästa stora revolution inom klientsidoutveckling. Om vi ser Ajax som den förra stora revolutionen, det var egentligen det som gjorde att Ajax på något sätt gav oss rika webbapplikationer. Det var där det tog fart. I och med Ajax så började vi få alla de här webbapplikationerna som vi är vana vid att ha idag. Innan Ajax så var det mycket statiska sidor bara. Forum och sådär, men inte mycket mer än det.
allting exploderade efter Ajax. Man förutspår väl att service workers också är nästa generation här nu då, där det kommer att ske något liknande. Och där då kanske det som kommer att ske är att vi på allvar, eller webben på allvar, börjar konkurrera med native-applikationerna i mobiltelefonen, som idag fortfarande har en särställning om man tittar på den mobila marknaden. Men med det här så kan faktiskt webbapplikationer letas in också. Jag kommer till det. Vad är då service workers? Ska jag flytta på mig lite? Vi gör så. Så ser ni allt. Ni kommer ihåg den här modellen, va? Över webbläsaren. Nu har jag lite fult sådär ritat in service workers här nere, men det är ändå en relativt bra beskrivning, tror jag. Det är givetvis en del av JavaScript-noten, men den ligger lite åt nätverkshållet här. Saken är att i JavaScript så kan ni skapa en så kallad service worker och skjuta in den här i den här stacken i princip. Det betyder att ni kan skjuta in en kod som ligger och lyssnar på all trafik som sker liksom från er applikation och utåt, eller utifrån och in till er applikation. Så om ni till exempel i HTML-koden lägger in en bild, en image tag, och skriver en source på den, så kommer den här service worker, när bilden försöker efterfrågas från servern, så kommer service worker att bli notifierad att aha, nu försöker HTML-koden här, eller rendering engine, försöker hämta en bild. Vill du göra någonting eller är det okej? Okay? Typ. Och där kan vi genskjuta den här bilden. Vi kan titta, ja men den här bilden har jag ju cachen, så att jag ger tillbaka den direkt. Då kommer det gå blixtsnabbt, för att det kommer inte ske någon nätverkstrafik. För allting ovanför här, för browser engine, för JavaScript-motorn, är det här helt transparent. Man märker inte, man ser ingen skillnad på om den hämtades över nätverket eller om den hämtades från cachen. Så det är helt åtskilt. Vi kan göra sådana här grejer som att säga att aha, vi ska hämta en bild, men du sitter på en rätt dålig uppkoppling här. Ska vi inte ta och hämta en lite mindre bild? Vi kan alltså göra val här och hämta liksom andra resurser. Är man offline så kan vi hantera det på ett speciellt sätt. Och det är det här det kommer in i bilden. Att så fort vi är offline så kan vi här liksom ligga och hämta grejer från cachen istället. Och ge tillbaka till applikationen. Det betyder att vi inte behöver tänka så jättemycket på det här i applikationen. Utan vi kan hantera det på ett annat lager egentligen. Vilket är ganska klurigt och smart. Det som är lite häftigt med de här också, det är att när användaren sen stänger ner applikationen så finns service worken kvar och ligger och sover i webbläsaren. Så går ni in i webbläsaren så kan ni se vilka applikationer som har satt sådana här workers och som ligger och sover. Sen kan man utifrån väcka den här service worken, så man kan skicka anrop till den här och den får tillåtelse av webbläsaren att göra vissa saker. Ni kan säkert, ni som använder Facebook, LinkedIn och alla de här tjänsterna, har säkert märkt den senaste, jag har märkt i alla fall senaste, kan det vara månaden ungefär, så är det väldigt många applikationer som har frågat om de får skicka notiser. Är det okej att vi visar notiser? Facebook har gjort det ganska länge, men även andra applikationer. LinkedIn tror jag bara var för ett par veckor sedan jag började få förfrågningar då om, från LinkedIn, att är det okej att vi visar notiser för dig när du inte är inne på LinkedIn? Kan man ju fundera på hur funkar det? Liksom att okej, en webbsida ska visa notiser till mig trots att jag inte är inne på webbsidan. Då börjar man ju fundera på att det måste ju vara någonting i bakgrunden här, va? Och det är service workers som har börjat användas på det sättet. Alltså en webbsida registrerar en service worker. Så att när man har lämnat webb, vi kan ta LinkedIn eller Facebook som ett exempel. När vi stänger ner Facebook eller LinkedIn så ligger den kvar. När ni får en notis, någon vill friend requesta eller vad det kan tänkas vara, så sker ett anrop från Facebook till den här service workern som väcker den. Och den exekverar lite kod som innebär i praktiken att den talar om för webbläsaren att nu vill jag visa en notis. Och så plonk, så får ni en notis från Facebook att ni har fått en ny friend request utan att ni ens är inne på den sidan. Då. Möjligheterna till missbruk är ju enormt. Nu tror jag att de flesta aktörer nu som börjar nyttja den här teknologin vet också att man inte ska skrämma bort sina användare utan man ska sköta det här snyggt. Och jag tror att de applikationer som inte sköter det här snyggt, de kommer att tappa användare, så att det där blir nog självreglerande på något sätt. Men om ni har börjat märka av det där så är det service workers som finns i bakgrunden. Nu är det väl livsfarligt att visa kanske, men vi får väl se. Det är spännande att se vad som dyker upp här. Om vi går in på
application. Så vet ni ju, här kan ni titta på WebSQL och lite annat. Och local storage. Men här har vi också en service worker flik som vi kan klicka på. Och så kan vi visa show all. Åh, vad jobbigt. Jag hade inga. Och då måste jag logga in på Facebook troligtvis för att få en satt. Vänta nu, The Guardian kanske. Stavs det så? Vi går in här, får vi se. Så låter vi den ladda klart. Vad tog min sida vägen? Ja, titta. Ja, där fick jag något på Google också. Men här ser vi, nu har The Guardian har satt en sån här service worker. Den är just nu aktiverad och den kör i webbläsaren. Troligtvis om jag stänger ner den här så kommer den på sikt att stanna. Den kanske ligger aktiv en liten stund till. Vi kan till och med stoppa den om vi vill. Minns jag inte om den måste vara igång. Jag kan inte. Kan jag det? Jag får testa. Vi testar och sätter oss offline här i webbläsaren. Ska se om det räcker. Jag kan inte dra nätverkskortet här för då tappar vi lite för mycket. Och så går vi tillbaks till The Guardian. Guardian.com.uk. Ska vi bara se vad som händer. Det här har inte jag testat innan. Nu känns det som att jag fortfarande var online för jag skulle ha gjort det i den fliken. Aha, då gör vi så. Nej. Jag skulle ha testat detta innan. Men vi försöker ändå, får vi se. Network offline. Så. Så går vi in på den sidan igen. Då hanterades inte den så bra. Jag hade hoppats det. Jag har för mig att deras service worker, även om det inte funkade nu, skulle göra att man får upp ett litet korsord. Man kan sitta och spela under tiden man är offline och sen när man kommer online så läser den det igen. Nu vet jag inte om det är som så att den här just service worken, att den faktiskt var till för att ja, vi fick fel på den till och med. Okej, kanske var det som ställde till det då. Men om den är till för att skicka notiser kanske. Men ni kan gå in i er egen webbläsare så kan ni se vilka applikationer som har satt sådana här service worker som ligger då i bakgrunden och kan bli uppväckta i olika fall. Jag har inte skrivit mycket alls service workers. Jättelite. Jag har bara testat på och fått liksom registrerat och sett att det har funkat sådär. Så jag kan inte säga jättemycket om hur jobbiga de är att jobba med och sådär. Jag kommer kort bara säga lite om arbetsgången. Jag tror också jag har någon video för er som vill jobba med service workers sen som beskriver det här. Bestämmer jag som programmerare hur länge service workers ska finnas eller är det Frågan är då, är det jag som webbutvecklare som bestämmer hur länge den ska finnas? Ja, det är det, skulle jag vilja säga. Även om du stänger webbapplikationen eller webbläsaren startar om så finns service worken kvar när du startar webbläsaren nästa gång. Men sen tror jag att man kan, jag misstänker att du kan sätta timeouter och sådär, eller hur länge den ska leva och sådär så att den inte ligger kvar för alltid. Och så. Och det kanske finns en maxgräns att den måste uppdateras var tionde dag eller något sånt här för att inte tas bort. På den nivån vet jag inte, utan det får man läsa på i så fall. Men jag vill vara gärna att skicka en länk till någon service worker som poppar upp. Ja. Precis, så frågan är då, kan jag lägga då en service worker, kan skicka en som läggs och sen så väcker jag den hela tiden och nästan spammar användaren i webbläsaren. Det borde finnas någon form av restriktion för det där, men mycket möjligt att du skulle kunna göra det. Men jag tror att användaren måste godkänna notiser till exempel. Jag tror att när service worken ligger i bakgrunden och inte din applikation är igång så har den nog en väldigt begränsat antal API den kan använda sig av. Till exempel är notis-API till webbläsaren en sån sak för att visa notiser. Och då måste ju användaren till att börja med godkänna att notiser används. Så jag tror att varje gång man får en notis så finns det också en möjlighet att stänga av notiser. Så att i praktiken så skulle väl när den tredje kommer så stänger man av den och då har inte den service worken längre tillgång till notiser. Jag skulle tippa på att det så det funkar, men som sagt, jag har inte
eftersom det här kom förra året ungefär, förra hösten, för ett år sedan började det introduceras i webbläsaren, så det är fortfarande en jätteny teknik, men det finns hur mycket potential här som helst, och ska man vara en utvecklare som ska jobba med klientapplikationer i framtiden så är det här absolut någonting man ska titta på. Och jag skulle vilja säga, tittar man på det här nu och börjar sätta sig in i det här, och sitter man i en guldsits, för att det här kommer att vara en sån här liksom teknik som många kommer att börja efterfråga, och kan man redan säga att man har det här i CV:t, så tror jag att det är en jättebra grej. Kort bara vad en service worker är då. När man skapar en service worker så skapar man, man säger att man ska skapa och registrera en ny service worker, och så pekar man ut ett skript, ett JavaScript, en fil, en ny fil där koden för den här service workern ligger. Så att det ligger helt separerat, och det brukar man göra med sådana här workers. Vi kommer att titta på andra workers framöver. Man har något som heter web workers som är, jag menar, ni vet, vi har den här kön, va? Meddelande kön, och ni får inte blockera den. Men det är mycket möjligt som så att ni vill göra en lite tyngre uträkning. Och hur ska vi göra det utan att blockera kön? Ja, man kan ju splitta upp uträkningen med timeouts så att man hela tiden liksom luftar kön, så att säga. Alternativ två är att man skapar något som heter en worker som man ger ett uppdrag att på ett helt annat ställe exekvera koden och sen skicka ett meddelande tillbaka med svaret när det är färdigt. Så vill man göra en tung uträkning så kan man göra det i en annan del av webbläsaren, så att säga, på en annan tråd som inte belastar den här kön. På samma sätt fungerar det med service workers. De får en egen kö i webbläsaren. Så att den har en kö. Så när ni jobbar med event och sådär så kommer de att läggas i kön, men det är en annan kö. Det är en egen kö. Så den kön och kön som er applikation snurrar i är inte samma kö. Det betyder samtidigt att den här worken kan inte komma åt allting som ni kan komma åt ifrån ett huvudprogram. I huvudprogrammet kommer ni åt domen till exempel. Ni kan ju ändra, skicka meddelanden till användaren och sådär via domen. Via det API som ni är vana vid där. Det kan ni inte med service worken. Service worken kommer inte åt det. Och det är ju för att då skulle vi få problem, va? Om båda de här två, eftersom de kör parallellt de här två köerna. Om de skulle in och ändra på samma resurser samtidigt så skulle vi få kollisioner och konflikter. Skulle inte fungera. Så därför har inte service worken tillgång till exempel web storage och domen. Eftersom de API:erna inte är trådsäkra. Att de klarar inte av att hantera att två processer ändras samtidigt på datan. Däremot de här gröna i mitten. Det här är API:er som båda kommer åt. Till exempel JSON Parse och JSON Stringify. Det är liksom inga problem. De kan användas av båda de här köerna samtidigt utan att det blir krockar. Det som skulle kunna ses som problematiskt är ju IndexDB. Det är ju en databas i webbläsaren. Men då är det troligtvis som så att den här IndexDB, den är så att säga processsäker. Den har någon mekanism, troligtvis transaktioner, som den kan använda för att hantera de här fallen. Men tänk på det här att det är två olika köer. Men om service worken här nu då. Om vi tänker oss det fallet. Att service worken skulle vilja skicka. Eller rättare sagt, service worken skulle vilja skriva till domen. Något förslag på hur man skulle kunna göra det? Kan vara lite svårt att klura ut i det här fallet. Men ja, då är vi ju här och kör, va? I service worken. Och den kommer inte åt domen. Det vi kan göra mellan de här, det är att service worken kan lägga saker i kön här. Och det här JavaScript main kan lägga saker i service worker kön. Man säger att man skickar meddelanden mellan dem. Men vad är det i praktiken meddelandet är? Det är att det läggs i kön som ett event och så får man lyssna på det, och när det trillar ner så körs det. Så då kan alltså service worken, om den vill skriva ut någonting, ett meddelande, då kan den skicka ett meddelande till huvud-javascriptet som tar emot meddelandet och utför det här åt service worken. Då kommer man runt det här att då kan man inte få några konflikter. Så det är det sättet som behöver användas om vi vill komma åt de gula resurserna där borta. Då. Kan vara bra att veta och känna till det. Och det här är ett koncept då som fungerar i web workers också när vi kommer dit. Men som sagt, service workers kommer att bli dynamit för webben. Liksom.
Och jag tror bara vi har börjat se vad man kan göra med det här. På Android-plattformen såklart då, så är det här mer utbyggt eftersom Apple inte har börjat tänka på det nu. Men där finns det då demon att ni kan gå in på en webbapplikation. Säg då, jag tror jag tar Spotify som exempel hela tiden. Men ni går in i Spotify webbklient på Android. Så får ni upp en liten fråga. Vill du lägga till den här på hemskärmen? Klickar du ja. Då installeras egentligen inte en app. Utan det som läggs till, det är webbapplikationen. Och service workers och så vidare som finns. De registreras i, eftersom Chrome är så integrerat i Android, så finns service workerna där. Då kan man jobba med notiser och sådär. Som det vore en native-applikation, fast trots att det bara är en webbapplikation. När ni börjar jobba med service workers så är det några saker ni ska notera bara. Det krävs att vi använder HTTPS. Vi behöver alltså en säker uppkoppling. Så är det nästan uteslutande med alla nya API:er som ni kommer stöta på. Det här är en del i den här processen av att framförallt Google och Firefox eller Mozilla har tryckt väldigt hårt på att man vill gå över till en webb som är helt krypterad hela vägen. Att det är HTTPS som gäller och ingenting annat. Och det ser vi i de här API:erna. Man uppmanar så att säga, om du vill använda den här tekniken så får du se till att implementera HTTPS på din sida. Det är liksom dealen för webbutvecklaren då. Ni får använda den här coola tekniken, men ni måste också implementera HTTPS. När ni sitter och labbar dock, så under localhost fungerar det utan HTTPS. Så där behöver man inte de här certifikaten. Och det är ju ingenting vi kommer att titta på förrän nästa kurs. Det är där ni kommer att få generera certifikat och fixa med HTTPS. Så vill ni använda det redan nu så går det så länge ni kör på localhost. Vilket ni ju gör i er utvecklingsmiljö. Det är bara tillåtet att göra synkrona anrop i den här service worken. Den är ganska hård på det. Ni får inte ha blockerande anrop i den kön. För tänk er var den sitter. Den sitter här och det är inte så jäkla kul om ni blockerar allting där nere. Då blockeras också alla anrop ut och det blir liksom en... Det ställer till det. Så att... Nej, ni får inte göra något mer än asynkrona anrop. Om ni inte har lärt er promises eller tittat på det på mina demon så börjar det bli dags om ni ska jobba med det här. För att de här nya API:erna, de använder promises nästan uteslutande. Och så gör service worken också. Så att man bör känna till det här med when och catch. Och inte egentligen hur man skapar promises, men snarare hur man använder ett API som använder sig av promises. Så titta gärna på mina demon kring det. Där. Och ja, den stora biten är ju kompabilitetsproblemen, den sista punkten. Det är inte mycket vi kan göra. Det är bara vänta. Skicka lite tweets till han som, för det är en han som ansvarar för punkten service workers i WebKit. Tryck på honom lite att, nej men kom igen nu. Nu får ni skärpa er. Det är väl ungefär det vi kan göra. När man skapar en service worker, jag kommer inte visa någon kod, men som sagt, det finns inspelningar kring det här. Inte som jag har gjort dock. Ni registrerar en service worker och det är det här förfarandet. Man registrerar en ny service worker, man pekar ut en fil där den service workern finns. Sen kan man börja lyssna på ett install event. Install eventet sker när service workern är installerad i webbläsaren. I service workern sen så kan ni lyssna på en fetch meddelande. Och fetchen är så fort webbläsaren försöker hämta någonting så går det ett sånt här fetch-meddelande. Då kan ni lyssna på det, se vad är det användaren försöker hämta. Aja, är det vissa filer kanske ni inte bryr er om, men är det vissa speciella filer så vill ni göra något. Till exempel lagra den här filen i webbläsaren på något sätt i cachen. Är det som så att ni är online så gör ni det, då hämtar ni den, lagrar den när den kommer upp från servern. Sen skickar ni vidare den tillbaka. Om det kommer ett anrop och ni är offline, ja, då tittar ni i cachen, hämtar upp den och så skickar ni den direkt tillbaka. I praktiken är det så enkelt. Det sista jag skulle vilja nämna här då är det, när vi pratar om offline-applikationer och sådär, det är det här med, liksom, är det här alltid någonting vi ska sträva efter? Det är ju inte alls säkert att det är det. Det beror ju givetvis på vad ni skriver för applikation. Om vi tar de här spelapplikationerna som exempel Agar eller vad du kan tänkas vara, så applikationer som bygger på att man spelar multiplayer mot andra. Ja, vad ska man göra om man är offline?
ja, är det det spelet går ut på så kanske ingenting. Då kanske man bara får säga please get an internet connection. Alternativet är ju kanske att ah, men det här går att spela offline. Vi kan ha bottar som åker runt istället. Ja, då skulle man kunna skriva den funktionaliteten. I en chattapplikation till exempel så skulle jag ju rekommendera att är man offline så får man läsa chattmeddelanden. För som sagt, det kan finnas information, det kan vara ett telefonnummer till exempel som man behöver komma åt när man är ute och så har man ingen uppkoppling och så kan man inte komma åt det där telefonnumret för att det ligger i chatten. Däremot så kanske man inte ska kunna skriva någonting i chatten. Eller så kan man skriva och så får man upp ett väldigt tydligt notis att det här kommer att skickas så fort du får en uppkoppling. Men man får, det är liksom val man får ta och det är kanske inte alla applikationer som det här lämpar sig för. Som sagt, egentligen allting som jag har pratat om idag, eller det mesta jag pratat om, service workers, offline, cache, det är sånt som ni inte behöver göra i kursen. Men det är också sådant som jag skulle kunna rekommendera att har man tiden på julafton och tycker det är kul så skulle man kunna tänka sig att man implementerar det här. Nej, det behöver inte vara på julafton just. Men om ni känner, jag menar, ligger ni lite före, ni känner er bekväma med den här sista applikationen som då har väldigt mycket utrymme för att byggas ut. Man kan göra den hur stor som helst. Service workers alltså, det är en bra grej jag kan rekommendera att titta på eftersom jag tror att den kommer att bli så viktig framöver. Men vi är inte där ännu. Jag vet att många jobbade med service workers förra året. Svor en del. För det var lite bökigt. Så det kan jag väl varna för då. Det kanske är lättare i år, jag vet inte. Men det är väl bara en liten heads up helt enkelt kring det där. Har ni några frågor kring det här? Tack, lite mer orienterande. Och det är lite så föreläsningar som är kvar nu är. Vi kommer att prata om optimeringar. Vi kommer att prata om tillgänglighet. Sista föreläsningen är rolig, men det ska vi ha innan jul. Passar ju bra. Då ska vi prata om vad som är på gång. Lite som service workers, fast lite andra tekniker som man kanske... Lite häftiga saker man kan göra i webbläsarna framöver. Som vi inte kanske kan precis just idag, men vad som ligger i pipen så att säga för webbapplikationer. Inga frågor. Inga på distans heller vad jag ser. Nej. Då säger vi tack för idag.